kort anfall från Unik än så länge. Jag tror verkligen att ska man orka en hel match så måste man våga hålla i bollen lite mera. Ja, men det värdera blir lägena. Ja, det blir lite väl mycket lyft också tycker jag. Det är ju ett av de vapnen vi är... Oj, Viktor Kjellspäck sätter 1-0. Nu sjunker man väldigt snabbt i Unik här. Otroligt mycket yta. Och Kalander då? Ja. Oh. Där har spelare får ett tränarjobb i gamla elitlaget. Utan de här klubbarna tror jag mått jättebra den kontinuiteten. Att det är tränare som kanske behöver eller vill börja. Ja, men verkligen. Oj, oj, oj. Samtidigt ser vi ett otroligt fint anfall utav... Ibland när man ser på idrott kan man ju inte riktigt veta vad som är hönan och ägget, men tycker du att det känns... Oj, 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 oj! Felix Kalander. Kalanders mack. Hos borta laget. Ja. Gick han ut på byte efter Edvinsson, undrar om han fick någon liten smäll där i det sammanhanget. Ska vi se, kom jag då. Bra i trånga ytor. Ja, ja, titta! Kul om man kan... Hur Gripen-spelarna åkte där fram, försökte ha lite koll på hur många som finns. Mm. Om man med sig kock här. Och får tillbaka bollen. Oj. Ja. Det är ju lite bandymånga enkla matcher. Nej, Kalix borta är tufft. Oj, nu sätter de en riktig indianare i Gripen här. Här Engstrand vass. Engstrand i friläge. Ja. Och gör mål. Kul. Snyggt. Ja, moralhöjande.